Jag heter Peter. Det här är Jörgen. Idag ska vi presentera vår reklamidé för direktör Andersson. Tjenare! Vad tycker du, Andersson? Ny grej. Euronix. Mm, ja. Ja. Visa direktören här nu vad du... Ja. Nej! Till farbror. Visa farbror. We are Euronix. Kom igen nu. En gång till så har vi honom. Nej, stopp. Nu räcker det. Alltså, håll här. Jag vill peka på produkten, det låga priset och att vi heter Euronix. Jag menar, svårare än så behöver det inte vara. Eller hur, pojkar? Nämen, upp med hak.